you got cooking? How's about cooking something up with me? Next Step podden. Next Step podden. Next Step podden. Med Evelina, Daniel och Fares. Där hörde vi Hank Williams med Hey Good Looking. Och på tal om Hey Good Looking, nu är han här. Välkommen till studion. Ja, Per Holknekt. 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 Holknekt alltså. Ja. Ja, då får jag får ta på mig den. Jag hör inte mig själv i lurarna. Ska det vara du hör inte dig själv i lurarna. Nej. Då ska vi se. Nej. Ja. Ska jag flytta dit? Då ska jag prova den här mikrofonen istället. Där ska vi se. Ja, lite bättre. Jaha, ja, de hänger på fel bara. Det är så det fungerar. Så är det. Ja, perfekt. Då har vi fått ordning på det. Korsvis multiplikation. Ja, precis. Då ska vi se. Per Holknekt har vi fått reda på att han heter nu. Vi har funderat otroligt länge på det. Ja, men det är inte lätt. Men det är ett långt ord. Min dotter vet inte ens hur hon säger sitt eget efternamn. Ja, men då känner jag på något sätt att då är det okej för mig också att säga fel. Du har gått från botten. Du har varit hemlös, alkoholist. Du har varit med i Big Brother. Du har varit skateboardproffs och VM-bäst i flipper. Mm. Jag känner på något sätt att det här egentligen kan assignas ungefär 5 olika personer. Är det någonting jag har missat? Är det någonting som är... Ja, förutom att du är grundare av Odd Molly då. Så ovanpå det. Herregud. Jag vet inte. Ja, det finns ju hur mycket som helst som inte står där förstås. Men hur hade du velat beskriva dig själv då? Alltså om du hade fått välja så här. Jag försökte en gång i tiden. Man ringde till mig från, jag tror det var SCB i Örebro och frågade hur jag ville titulera mig. Och då föreslog jag diverse arbetare. Och det fick jag inte vara. Det fanns inte, sa de. Ja, vad taskigt. Jag känner diverse arbetare. Jag tycker det är det jag gör. Jag gör allting. Här hade det varit tillåtet. Här hade det varit tillåtet. Här får du vara. Här får du vara diverse arbetare. Så Per Holknekt, diverse arbetare. Är du första gången i Jönköping? Ja, verkligen inte. Jag har ju varit otroligt mycket här med i olika ärenden. Jag gjorde min sista flygning och landade i Jönköping innan min syn gick sönder. Och jag har vunnit störtlopp i skateboard i Huskvarna, tror jag. Störtlopp i skateboard? Ja, precis. Alltså jag känner ju på något sätt att skidor känns farligt, men störtlopp i skateboard? Ja, det är vad i? Jag visste inte ens att det fanns som en sport. Ja, men det är ju runt. Ah, ja, men då är det inte första gången i Jönköping. Jag tänkte fråga, i så fall, vad vet du om staden? Jag vet inte så mycket mer än att här är mycket smålänningar, vad ska jag säga. Jönköping har alltid haft en stor roll i Skateboard Sveriges historik. Okay. Det fanns någonting som heter Veteran Sidewalk Surfers en gång i tiden med några riktiga eldsjälar som har varit med och byggt upp sporten. Så. Härligt. Alltså bara random grejer att slänga in som jag kom på. Det finns faktiskt någonting som heter skatekyrkor här i Jönköping. Är det så? Ja, man kan vara med liksom i en sån här riktigt frikyrklig skatekyrka. Inte få klanka ner på så här. Jag tycker det är skitkul att kunna kombinera både tro och skate. Ja, för guds skull. Men det är härligt. Coolt. Bara i Småland. Bara i Småland. Ja. Sveriges Jerusalem, även titulerat. Då ska jag säga, jag tänkte fråga, vad tycker du om universitetsmiljön? Jag blir ju lite så här pepp på universitetsmiljöer, för jag tycker att det är en sån otrolig jävla viktig plats. Mm. På riktigt viktig plats, för jag kommer ju från er framtid liksom och rapporterar att livet är sjukt jävla långt. Och att ni är här gör mig glad, för att den som tar livet på allvar i tidigt skede får det antagligen lite behagligare längs den långa resan. Mm. Så att det gillar jag. Härligt. Jag hörde någon intervju med dig där du sa att du fick lite panik över att vara i universitetsmiljö. Minns du det här? Ja, men det handlar om mina egna tillkortakommanden, för jag känner att alla här är så sjukt smarta och jag känner mig inte lika smart. Men det, alltså, eller smart och begåvade är skilda saker, men jag vet inte. Jag har väl blivit gammal och religiös antar jag, som tycker att det är lite coolt. Eller du på rätt plats? Eller så är jag bara på i Småland. Ja, precis. det är kul att du nämner det här med att du säger att jag känner att alla är smarta. För jag läste även en annan artikel om dig där det stod att ett av dina råd var att du behöver inte vara bra på någonting eller någonting sånt där. Du sa, jag är inte smart, eller du behöver inte vara smart för att göra någonting. Det beror på hur man... Faktum är, jag pratar nog mer om att det här med att vara duktig och bra och begåvad och vetenskaplig och påläst. Det är inte alltid en fördel att vara, alltså, vare sig snygg eller bra.
För att du hamnar i en konkurrenssituation som gör det ganska svårt att ta plats. Mm. Varför jag brukar förorda att man kanske försöker hitta sitt eget avtryck, sitt eget DNA. Så att man ja, överhuvudtaget kan existera. Mm. Ja, alltså jag har alltid undrat det här. Det känns nästan på något sätt som att precis... Du har ju sysslat med väldigt många saker, det kan man ju ganska rätt konstatera. Och på många saker, vad man har läst och vad man har hört, att du blivit väldigt duktig på många av dem rakt igenom. Allt från att starta företag till att designa kläder, till att åka skateboard, till allt det här. Baka tårta, skriva musik. Ja, precis. Diverse arbete som vi sa innan. Och finns det någon gemensam faktor alltså, som gör att du faktiskt kan ta steget och vara väldigt, väldigt bra. Vad bra att du ställer den frågan, för den ställer jag mig själv väldigt ofta också. Hur kommer det sig att jag får det att fungera? Jag tror det beror på att jag accepterar mig själv som jag är. Att jag inte försöker liksom spela spelet som man förväntas göra det. Mm. Så att jag har mina avarter, men det är de jag sätter längst fram i mitt patronbälte så att säga. För att det finns en otrolig trygghet i att vara accepterad och funka som de flesta andra. För mig är det en trygghet att förstå att jag behövs först när jag kan vara lite vid sidan om. Så att jag försöker. Framförallt så beror det ju på att jag gör saker. Jag försöker saker. Jag låter inte fruktan skrämma mig. Jag nämnde att jag landade i Jönköping. Jag är alltså pilot. Trots att jag är sjukt flygrädd. För att jag är sjukt flygrädd så försöker jag lära mig flyga. Så att lite grann så funkar jag. Känner du så att känns det som så att du vill kunna ha kontroll på något sätt över, alltså om du sitter i ett flygplan så vill du veta. Ja, sen är det ju så här, så länge det blir som jag vill så blir det ju bra. Ja, ja det. Så jag gillar ju så här kreativa grupper om en. Känner igen den där inställningen faktiskt. Då har vi hört lite från Per Holknekt. Bra där. Jag kallade dig Pelle lite tidigare för att jag kände att det fick dig mer att framstå som en liten nallebjörn som ja, man vill krama. Det är jag också. Ja, du är det? Ja, fantastiskt. Så medan jag och Per Holknekt kramas då, så släcker vi lampan och Daniel laddar upp för att köra segmentet investera eller inte investera, så lyssnar vi på lite musik tycker jag. I kissed you goodbye at the airport, held you so close to me, I said so here we are now and I can stop from crying Lily, and you said hey hey ho, you know this is the way. Next Step podden med Evelina, Daniel och Bares. Next Step podden 2015 är tillbaka. Vi kör en snabb mic check. Ja, kan du tala lite bär? Ja, nu hörs jag till och med i min egen. Nu har du din egen hörlur. Fantastiskt, ja, då ska vi se. Då ligger du där. Så nu har vi löst rätt ut det här problemet. Gud vad skönt det känns. Det har varit en kvart innehållandes av släkt lampa och lite mys helt enkelt. Ja, det tycker jag. Det har varit väldigt trivsamt i studion. Jag är riktigt nöjd. Ja, jag med, absolut. Ja. Så då ska jag tänkte så här. Vi ska börja med att säga att för alla er som inte har gått än, rör er mot HJ-aulan. Per Holknekt ska tala där klockan 11. Så 11.00 så talar Per Holknekt. Och du, jag vet inte faktiskt om det är otroligt knökan. Är det fullt än? Frida? Ja. Får vi nicken? Ja, det, om jag säger så här. Kommer ni nu så kommer ni få plats. Annars så får ni troligtvis inte plats. Så. Då ska vi se. Ja, det var ungefär det. 50%, 60% visar Frida. Innan vi släpper iväg Per lite här nu så tänkte vi köra ett lite snabbt segment som heter investera eller inte investera. Okay. Entreprenör som Per är så liksom upptäcka såna här business opportunities. Det är lika viktigt som att faktiskt kunna driva företagen. Right, shoot. Shoot, du är redo alltså? Ja. Så Per, jag kommer bara ställa en enkel fråga och så kommer du säga om du vill investera eller inte investera i de här företagen. Kan även säga pass också. Även säga pass. Om går alldeles utmärkt. I alla fall, nummer ett då. Investera eller inte investera. Ett konsultbolag med extremt höga marginaler där våra konsulter gör liksom allt i sin makt för jag är kunden nöjd. Slagorden är, vi gör vad som helst, när som helst, hur som helst. Investera eller inte investera.
Jag säger ju pass eftersom det där, jag måste ju träffa människorna som säger detta. Det där är ju bara ord. Ja, jag tycker du gjorde rätt. Helt rätt. Du hade blivit en stolt ägare eller en icke-stolt ägare till en fantastisk high-end escort-firma. Så, okay. Absolut. Du är mycket korrekt. Investeringsmöjlighet nummer två. Den här produkten då går ut på att få så många napp som möjligt under tidspress. Det gäller att få mindre enheter att nappa på någon form av stång. Och produkten är ämnad för barn från 4 år uppåt. Chans att bli en potentiell grand slam. Liksom. Investera eller inte investera. Jag sitter på plånboken och väntar på att tajmingen blir rätt på den. Ja, det är synd för det här hade blivit riktigt stort. Du hade nämligen fått investera i fiskespelet The Fishing Game. Där du har vilket här, vi talar om. Det här, du har en liten ett litet plastfiskespö, ja, så är det liksom fiskar som gapar och slagit stort över hela världen. Ja, det hade slagit stort. Jag vet att det sägs mig i alla fall att världens mest intäktsdrivande app är en fiskeapp. Oj, är det så pass? Shit. Man kanske måste börja fiska. Angry Fish. Angry Fish. Ja, jag måste börja fiska i alla fall, tror jag. Det är den slutsatsen jag drar av den. Candy Fish. Vi mixar appar här. Appar är ju nästa på den. Vi kör den sista här, så måste Per sammanfatta lite snabbt och röra sig vidare och leverera en riktigt grym föreläsning. Yep. Det är tredje och sista här nu. Den perfekta uppfångningsmekanismen. Impermeabel, stryktålig, töjbar. Produkt ämnad för barn från 94 år uppåt. Investera eller inte investera. Nu måste du då ta hänsyn till sådär demografiska saker. Hur mycket ålderdomsbefolkning finns det och etc. etc. Ah, jag borde ju passa på den där eftersom jag förstod den inte överhuvudtaget. Så att jag inte säger, jag heller. Ja, jag barn från 94 år. Den blev tuff. Ja, den blev tuff. Du hade då fått investerat i en av de grymmaste vuxenblöjorna någonsin. Tena attend. Jag lovar, det står i min status. De två orden på Facebook idag. Vuxenblöja? Nej, tena attend vuxenblöja. Vuxenblöja sitter för övrigt ihop. Det måste jag säga. Hur kommer det sig? Nej, jag trodde att jag skulle till Milano. Du trodde att du skulle till Milano? När jag kom till Arlanda. Ja, så kom jag på att jag ska till Jönköping. Jag ska till Milano imorgon. Jag känner på något sätt att du bytte upp dig. Men det nej, jag ska till Milano imorgon. Jaha, okej. Okay. Men du, Per Oknäck, tack så jättemycket för att du ville vara här idag. Vi skulle gärna vilja, innan du lämnar, att du sammanfattar med ungefär 3 ord vad din föreläsning kommer handla om. Eller 3 meningar. 3 meningar. Jag tror det blir bättre. Klart det går. Klart det går. Oj. Enkelt, kort och bra. Vi tackar Per Oknäck. Tack ska ni ha. Det är skillnad på att ha en kuk och vara en